Det här är nya versionen av Flylight. Den omdöpt till Windlight istället. Vi tänker oss att även kitesurfer och andra kan vara intresserade. Det är alltså skärmflygarlampan som byter färg. Rött eller grönt, beroende på om det är icke flygbart eller flygbart. Och till sin hjälp så tittar den någon ut på internet och så kollar den mot väderstationerna från View, eller hur det uttalas. Och rapporterar tillbaka genom att då byta färg. Den här lampan är i själva verket en liten dator. Den har wifi i sig och den har en webbserver i sig. Så att all kod snurrar redan i den här. Man behöver ingenting mer än själva lampan för att använda Winlight. Skruva i den i lampsocken och konfigurera upp den mot ditt wifi-nätverk och hur man gör det tänker jag visa om en stund. Och sen är det bara att tuta och köra. Ja, så här ser då webbgränssnittet ut. Och första gången du kopplar upp din lampa då kommer Den dyka upp ett eget wifi-nätverk här uppe som kommer heta Winlight. Du ansluter till det och sen kommer du in i själva webbgränssnittet som då ser ut så här. Här på Wi-Fi, SSID så skriver du in ditt eget hemmanätverk och ditt eget lösenord som du har då hemma. Och här är då för WholeView. Just nu så går det bara att använda en mätare men det vi kommer lägga till så att du går att använda hur många mätare som helst som man bevakar samtidigt då. Du ser till så den är på och de här informationen är redan förinställd, men det är helt enkelt var vi hämtar data från WHOLEFUE så att den behöver inte bry dig om så mycket i den här raden. Nästa rad här däremot, det är lösenordet till det här gränssnittet som programmerare använder för att hämta data och det, det måste man få av den som äger vindmätaren. Och om den som äger vindmätaren inte känner till detta lösenord så kan man då be HOLEFUE själva att de skickar över det. Det här lösenordet är det som gäller för vindmätaren i Skåne då. Eh, Station ID, det är vilken vindmätare vi vill bevaka. Och går man in på Hoodfews hemsida, jag tittar här exempelvis på Ravlunda, så ser vi då att den har här uppe då, nummer 126. Eh, och det är därför det står 126 här. Sen sätter man in vad man vill flyga för vind. Jag vill att det ska blåsa minst 4 meter per sekund och max 9 meter per sekund. Och för att det ska funka bra på Ravlunda så vill jag att den ska visa grönt, från, eh, vind från 60 grader upp till 120 grader. Det vill säga, Ravlunda är, vill ha ostlig vind men att det funkar lite snett då. Och det är ungefär vad den här visar också då, att den som har konfigurerat upp den här stationen från början då, att någonstans är runt 50-60 grader och eh, runt ner till 120 ungefär. Eh, Ja, och sen så här nere klickar man på save och sen behöver man inte göra mer utan så fort det här uppfylls, det här kravet, så kommer det lysa grönt och om det inte uppfylls så kommer det att lysa rött.